hörni, vill ni berätta vad vi håller på med? Mm. Vi gick i kläder till. Ja. Vad var det? Ja, precis. Vi organiserar kläderna som ska skänkas bort. Ja. Vi hittar på ett smart sätt att rulla mössorna. Så de får plats i lådorna. Vill du visa? Ha en mössa så. Och så rullar man. Supersmart. Platssparande. Yes. Och sen lägger man ner. Vi gör till påsken. Jag får bara berätta lite.
kommer bästa raden kommer nu. Ja. Ja. Hon ser ut som en ung angeta fatsko. Hon serverar mackor med smältost. Hon ser ut som en ung angeta fatsko. Hon serverar mackor med smältost. Amen. Bästa raden. Vill du ha den? Nej. Är det ett sakosäck? Ja, den heter sakosäck. Ja. Jag känner inte igen någon av den här låten. Nej. Nej. Är det bra eller dåligt? Vi ålder kör vi. Vi är för gamla, ni är för unga. Ni är inte för gamla. Ni kan hitta låtar som ni tycker är bra. Även i den moderna musiken. Sack och säck, vad är det? Den här har jag. Vi fortsätter vår research. Jag ska snart. Ja, så kan det vara. Sommartider! Hej, hej! Sommartider! Ska vi ta med det här till sommaren sen, eller? Ja! Sommartider! Känner ni något på gång? Sommartider! Kanske vi har glömt bort lite av dem nu, men ni kanske kommer komma ihåg när vi väl sjunger den. Ja. Men vi tänker på kula. Vi tänker att vi sjunger tillsammans. Ja. Ingen sol och sång. Så ni som vet om att ni behöver tänka på hur högt ni sjunger, ni tänker på det, eller? Mm. Ni som tänker på att försöka vara med i takt, ni tänker på det också. Ja. Och sen kula. Ja, vi provar då. Se om jag kan gå ner på piano. Det vi håller på med är sjukt. Men
är det du tänker göra nu? Hoppa. Hoppa, vänta. Ska vi se. Ja. Eva då? Vill du räkna? Ja. Och, ett. Två. Tre. Yes! Snyggt! Ja. Va? Vad modig du var. Ja. Ja, var det läskigt? Nej. Nej! Snyggt. Ska vi gå balansgång? Ja. Det är svårt. Du är duktig. Den här går i alla fall. Jättebra balans. Snyggt.